Så, då ska vi smaka av det. Vill ha lite extra köttbullar för att det är snålt och lite extra sås också. Vi tar en hel köttbulle så. Gud, vad hårarna. Lite hård, men det gör väl ingenting. Ni får ha det bra. Så ni kan skriva vad ni ska äta. Så är det bäst.